Eh, 1108 gäller den kommutativa lagen för alla fyra räknesätten. Motivera ditt svar. Eh, när man motiverar, det räcker att säga ett påstående som är falskt en gång. Och då faller allting. Så en gång falsk, då är det falskt. Eh, ska vi titta? Eh, hmm. X plus y är lika med y plus äh, x. Och ni kan ge en, äh, ett exempel. Äh, lagen har vi gått igenom innan så det här är kommutativ lag. Eller kommutativa lagen för addition. Och det här är sant med alla tal. Då. Eh, men däremot x minus y är lika med y minus x. Då ger vi ett exempel. Vi kommer att använda samma exempel här, till exempel 5 plus 3 är lika med 3 plus 5. Då har vi exakt samma svar, eller vill ni ha variabler? 3a plus 4a, eller lika med 4a plus 3a. Då blir det exakt samma svar också. Men, däremot, här i subtraktion så har vi 5 minus 3 är inte lika med 3 minus 5. Eller 3A plus 4A är aldrig lika med 4A minus 3A. I multiplikation och division är det exakt samma. Kanske en annan penna. Multiplikation då. Så har vi x multiplicerar med i är lika med. i multiplicerar med x. Det vill säga, om vi har 5 multiplicerar med 3 är exakt samma som 3 multiplicerar med 5. Vill vi ha. Vill vi ha äh, variabel så att 4a multiplicerar med. Äh, 3a som vi har använt där är exakt samma sak som 3a multiplicerat med 4a. Det är samma svar. Men däremot x dividerat med i är det lika med y dividerat med x. Eh, som ni förstår kanske det aldrig blir bra. Så att 5 dividerat med 3 är aldrig lika med 3. Dvd med 5. De är olika. Den här är mer, den här är mer, mer än 1 och det här är mindre än 1. Vill ni ha som sagt 4a variabel 3a är aldrig lika med 3a dvd med 4a. Så säger vi i division nej i subtraktion, nej. Det är bara för addition, där och multiplikation.